Tjena Mikko här. Jag tänkte prata om de nya avasbönorna som har anlänt till Sverige i år. Det är väldigt mycket frågor kring dem. Folk är väldigt nyfikna. Så det här är en övergripande video där jag berättar om predatorsbönorna i deras serie. Gå igenom dem väldigt fort. Vad som skiljer dem åt. Vad som är tanken bakom varje serie. Förutom de här spönorna här så finns det fler spön för havsörning och sånt. Men det låter någon annan ta hand om. För det är inte min my cup of tea som man säger. Så det är i huvudsak fyra spön. En heter Ahko. Det är abborr och gösbön. Såklart kan de fiska harr, öring, regnbåge, downsize gädda eller någonting med dem. Men det är det billigaste spöet i serien. Det är ett grafitspö, gjort av väldigt fina komponenter. Ligger på drygt 2000 spänn. Otroligt prisvärt. Sen har vi en serie som heter Leka. Står för slägga på finska. Vad heter det? Det är lite kortare spön för typ livescope, jerkbait och så vidare, upp till 250 gram. Sen har vi en serie som heter Flada. Då det är mer dedikerade, lite längre traditionella gäddspön, ända upp till 295 gram. Och sen har vi Tirafén-serien, och den finns både för abborre, ned typ till 14 gram, ända upp till i dagsläge till 180 gram. Så en snabb genomgång bara. Vi börjar med Ahkon, det billigaste spöet i serien. Det är alltså upp till 28 gram finns de här. Och de ligger på kring drygt 6-10 tror jag till 7, någonting fot. Jag har inte allting i huvudet nu. Så det här är det billigaste spöet i serien. Men jag kan lova, gå in i närmaste butik och känn på de här. Det är otroligt prisvärda spön i den prisklassen. Och ger de andra, ger konkurrenterna en rejäl match. Finns i haspel och spin. Näst till tur. Och serien Leka. Långa bakhandtag. Det är de här kortare gäddspöna, gädd- och gödspöna. Och den jag håller i handen är nu upp till 250 gram. Också ett grafitspö. Som ligger på runt 3000 kronor. Sjukt fina spön. Och sen har vi serien Flada. Som finns ända upp till 295 gram. Och det är den jag håller här i näven. Så det är mer traditionella spinspön. 8-8,3 vill jag minnas fot. Stämmer mycket bra. Ligger också där runt 3000 spänn. Grafitspön. Mycket styvare i aktion än lekan. Lekan är lite mer förlåtande. Så kompletterar varandra otroligt bra. Sen har vi den här stjärnan på himlen. Som alla snackar om. Tirafén. Och de här spön är ju inte gjorda i grafit som traditionella spön. Utan det är en kombination av grafit, grafén och titanium, vilket ger dem väldigt unika egenskaper och otroligt låg vikt. Tirafénspöet med lägst vikt är nedspöet, den är upp till 14 gram, den väger in på endast 72 gram. Så det var lite kort om de olika serierna. Tirafén är titanium, resten är grafit. Och nu blåser det, hoppas ni inte brusar alldeles för mycket. Tirafénen finns i abborrspön. Och gäddspön finns i multi och haspel. Har ni fler frågor så skriv i kommentarsfältet eller kontakta mig på Instagram. Så hjälper jag er med allt ni behöver. Tack!